sig med att se Tullargutens filmanslag. Och om jag ordnar lite mer då så önskar ni att få Asha Gubbe. Varsågod. Tisdag 9 april 1940, då var det smärtsvett skule i Höjdalsmo på ett årsgivmöte. Det var radio och det hörde med sig i orolig vällingarna som tyska åtalte på 20 norska byar. Det smärtsvett upp igen barn och fem kyrde mig om att nu hade landet 110 på en möte. Men visst om en fanatisk aggressiv statsman med klattar och vitter var det stora lille drömmar om ett tyst storrike. Och då visste hon att det var en halvpulsig filosof som hette Friedrich Nietzsche som lydde från 1840-1900 och som i Wallerstein bok med titeln Vilje till makt. Där hade han planer och teorier om ett tyst rike med ett härskarfolk som skulle råda de andra mindre lärdiga staterna. Men han sa på Nietzsche, det är inte nog helt sist gjort, det är 61 år han ville, ifrån 1889. Och som ett kurs i sammanträtt så kan vi då nämna att Adolf Hitler blev född samma år som Nietzsche blev i sin stad. Det är sammanträtt eller lika rättigt. Ett annat sammanträtt som har varit planerat, det är lika gamla, det är då 56 år bort. Vi visste att Sigurd Adolf Hitler kom dit att ta omsyn till det är fina avtalen som var ingängda i åren mellan 1920 och 1930. Det var ett antal stor konferenser någon vecka med en förmån och möjlighet att komma fram till avtalen så att det inte blev ett krig senare. Det var fin mål och det nådde ett fint resultat. Särskilt på Lozano-konferensen i oktober 1925. Den blev så högt värdsatt internationellt att de tre hovaktörerna, Chamberlain, och Brian och Stresemann fick Nobels fredspris i 1926. Och i augusti 1928 fick vi en Sörkonferens, en så kallad Kellogg Brian Fatti. Då var det flera med. Och de kom fram till orättan. Det stod med klarord att det alla sista militanter skulle avgöras på fredlig vis. Det stod direkt att krig var olagligt. Det var flera med på den här avtalen. Det som skrev under den var USA, Storbritannien, Frankrike, Belgien, Tyskland, Polen, Tjeckoslovakien, Italien och Japan. Dessvärre var det Schweiz som var med. Men senare var det helt rätt i landslutet att se till den med samma faktiv. Men det hade vi säkert med det att slika fanatiska diktatorer som Mussolini och Hitler och Franco. Det är de glatt i sitt avtal. Och jag tar det med det. Som sagt, en liten april, sjöfärdena fällde en liv. Och Pell var på Peso, då Tone och Lars och Ola på Åland. Och då hörde den här tala av fiskning, där han lovade ont mot alla dig som inte lojalt tygde ålder för en ny makthavare. Dagen efter kom det några utsikter till Lina om mobilisering. Det kom motställningar som hade inte lyset, men det gick iväg. För resten har stått höjdats på. Jag skulle få lära resurserna att ta sig med Henriksens maskin. Jag får vita att det var tillsett i försynningstjänsten som är kring sig dig. Saken var den att hösten 9.30, då tyskan gick på Polen 1. september, så var det strax kipa med rationering en annan vecka. Det ordnade med nämnde och råd och taxialetter. Vi fick särskilt på dyrt vattenman, det fick fyrtesavsynningsnämnden och de fick lokalen nämnde på Rejlands kommunen.
förort hade jag arbetat med Färskastegården. Och så fanns som kommunen 42 ut vidare att jag skulle ha arbetat med försynningen till museet. Jag hade förför hållit på en vanlig lön. Och sen tänkte jag inte hålla det till för det arbetet. Och jag hade kontor här i Västerland. Helt januari 15. Som sagt, det är sen temat. Men jag hinner bättre byare. Såg ut det här så hejsa mån. Och hon inte var på hon. Men så var det hejsa mån. Jag kom ut i kamp i hela. Regimentschef hejsa mån gav sig ut mot land den 13 april. Men det är sex som det sen inte var smån. Jag kom ut i kampen mot Jörgsbygd och Ingrid. Det var den 16 månader. Det var Arne Örnum, Holger och Ola Beken, Farge Strömme, Farge Rådlig och Knut Rue. Vi kan snacka med Arne Örnum detta senare, och han är på plats för att se på sig. Det var så länge för kamparna nu. Jag vet inte att vi såg att vi gick upp med Sverige mot ett riksmarknad till Skaradum. I första omgång hade Tyskland 6 divisioner handskap mot Örnum. 100,000 man och 1,200 pansar och en stark flottavdelning som kom ut på baserna i Flensburg, Kiel och Lübeck. Och det gick åt att på 20 byar samtidigt, Oslo, Kristiansand, Egersund, Stavanger, Bergen, Sörre och Tromsø. Det är aldrig knappt för det. Vad har jag för att hyra sig upp mot i det? Danmark hade 14,300 man om åren, Norge hade 30,000 man. Och det var alltid lite tid för att skicka mobilisering. Skulle jag på nytt som att jag mobiliserade 4 fiskare som blev landet kört. Det var inte så länge det var kampar på Högsjö heller. Alla kvarter att det var 3,000 man som fick fångade. Och var fångade då som Tyskland och Katolikfamiljen. Det blev sänt helt till Ulvarsfall. Det var med att reparera som skött på plogen i morgon. Men det kom hem att förlådan, 2,20 kvart idag. Det vill upp, vi hade ett sätt alla hemma. Det är viktigt. Men det är väldigt att tycka för det, nämligen att det är mjöldagen som har fått mylla i Kien. Skulle delas så till vi mjöldagen runt omkring hela bygden. Vi behöver till folketalen. Vi är sex på karrarna vid lastbilar, så säger det. Det var större ord för rörande och halvdags steg på mjöldagen. Jag kunde säga i kula tal. Det var där halvåret hade turande till Kien. Jag har varit här ett stycke vägar ett år efter hela Kien. Det är väster stad och jag har lagt ett lapp för att fyra sätter fram. Vi höll en avgrad i en stor källa så Fredsbund fick stoppljus i varandra och på lånade bilden. Frälsta bryt, jag fick en samlighet och skulle till dagen som vanlig kontordag. Jag mötte en tysk avdelning på samlighet. Jag visste på takt till verkligen det. Jag gick med vinjakke och utsträck och en syrum som myntet som en militärnummer. Och då såg jag att jag var så ute på vakt och misstänkt om något. Tyst lastbil var en maskin där på start av förövelse. Och det stod en kar och flyttade ner med bussepipa. Det smyggde. Det måste vara alla året på att det mötte ut. Jag stöttade iväg och jag såg att jag hade utsträcken och vinnade efter året alla. Jag kom längre fram i vägen och följde att jag var så vakt för. I backen genom spelning och våldtäppning. Vi hade något strängt folk kring vann, lite på nyttan gång. Fast vi sätter inte samma med det. Det ser. Men det var vi så älskade att genom en svär tankestaben gick inne. Det skulle vara direkt rätt på vin. Och jag låg flera under den utgången. Jag hade en flera tjejer och helt ner i denna sprängbrödet jag förstod vin. För att syna på skogsskakan med stämning i varje dagar nämnt, så kan jag nämna att jag lådde att höra att tyskarna har följat mot. Det var säkert en unga där folk med hästar var spredning tydligt i myröver som låg i myllan. Säkert tydligt till staden som var lägst möjligt på tydligt. Det snittade hästar, det lantade ett. Vi var täcker upp till lågen på hagen, ett rullt som vi kunde med det här mot vatten, vilken var det. Det var 200 som sätter det här samman när det var svingat till dit. Och det var helt underhållande ett syfte där att det ska rensa till dit. Det var helt underhållande. Och en kvinnor jämte mot fyrsaker lyfte ner på rådgivplats och låter ner. Eller det kunde bli rejsande. Och en som hade en helt gammal skyldmynta. Hon tog nämligen ett rådgivplats.
Norge, Reichsland, Bio. Det beste var at folk kan gjøre det, at de glemmer at de står igjen. De gikk, og det fungerer ikke det sette etter hvert. Om høsten var jeg til selve på gudskolen og fant en veldig gild hest, med stor dødhest, som ro, slik at de hest. Det tenkte ikke bare venn igjen. I mars, 1941, kom det rådreng av fylke fra siste minutterne at vi skulle møte med hester til utgangsjå i Høyersjå, og skulle tyskene ha hester. Så var det også fremsynet at det skulle til hestene som vi hadde, og det ble jeg ikke sørt. Av alle de som møtte frem, så var det bare fire som er godkjennende av den store offiseren. Og den ene av dem var min. Men tre andre som måtte flere hester, da hun har fått på Høyersjå, hun har Høyersjå, som nå der, og tenkte Palme som omgangsjenning. Vi får valgt å møte meg på Bø stasjon, 6. april, og måtte altså starte 5. april i tid. Vi får køyre så langt som til Lundsjø Lundsjøberg, da var jeg flutt på Søre, så ble det noe for å bare køyre hestene løp i Sørmann. Vi gikk opp av egen av Bø i en sekt. Og så den hesten av Ola Hegstein, en stor blåbrondet hest, vi kaller han Blåbrond. Han gjør litt om hestene på den av hund og halv hund, fordi vi gikk i tull. Den gikk såpass hardt, fikk jeg at den Blåbrond spent i hele tysket, så jeg kom inn en gang. De gikk, og vi hørte meldingen av patronen av disse forbudstidskene, gikk hardt frem fra alle kanter, inn stoppet de. Anjan var, 1942, gikk ikke høyre på, så gikk det vanlige kontoret her. Da var det 35 ut av det her. Men, da ble det forstånden, det var temperaturen ned i minus 52. Den veten. Og det var en voldsom pågjeng for de tyske soldaterne som var kreddet til sikkert simulette. Det var gjennom en papp, kallet det, den norske rekorden på Tarasjø, som var 51,4. Framlegget i 1942, på Augusten, da kom det meldingen at vi skulle levere jordhjelpene på høy til Vesterland. Det kom fra årskommandanten som heter i Skien. Det var 2 juni denne vei. Det kom særskilt vår, som skulle hente svaret fra Nyrå, av Vestedalen, og som gjorde det. Da var det 2 tyske soldater som var med, og jeg var med og skulle kontrollere oss for ristningen til neste bord. Tyskland kom ikke sier til det var det. For det heter å i oppsmittet sitt, og da måtte det bli det som helst. Så det ble mye å ha, så jeg, så jeg lagt det. Fekt, gikk, og tyskerne helt ikke sier ja, når det gjør å skaffe oppgjør, så vet jeg den lokale nemlig at jeg skulle ekstra til å si inn, det er riktig å prøve oppgjøret, og det gjorde jeg. Det var i slutten av november 1922. Det var klart, så gjorde det fast, og målet siden var ferdig nå. Det var ikke tale om noe, så er det fint, ikke tale om noe. Da hadde jeg ikke kjent på om en krabbe inn til heller. Det gikk ut i høyre opp til. Først gikk jeg ut til Forskolen, og vi vet når det kommer ut til Løde, så svinger veien en tvers inn mot Grønlandet. Vi har tog en rare tekninger på søylet på pilaren under broen. Vi har svinget inn for å se på deg. Gang for akkurat. Og da var det tyske vakter igjen der, og vi skal inn på noen siden. Jeg hører ikke stelte andre å gjøre sine. Og jeg gikk opp på nedvannet og gikk direkte opp til dem. Så fikk de visitere for å se at de kan ikke stenge seg for noen ingre. Kanskje de tenkte de stenge noen. Så jeg gikk i kur. Får du hjelpen? Og tenkte nok til de var på en måte. Men det er så langt at jeg åpnet på skattestånda. Gikk jeg inn der. Og fikk være med på fyrledelse før jeg gikk ut til kontoret. Tyske makt, tyske myndighetene. Men jeg hadde teket hele unionskontoret på kommunen. Og jeg gikk opp her faktisk. Det er ikke så lite heller. Hun var jo 50.000 alt, men hun var nok så mye, for tøyde jo at det var det særlig som hun kom med vekk for noe tid. Men dette var for hele kommunen altså. Alle ferien tenker jeg godt i vilje om går i båten på Elbygda, så var det ikke bra. Etter hvert fant jeg melding av fra Trondheim at fiskene på vikende hånd var det ved Eller av meg, og Stomøka, i Tunisa, og Borskonsen. Så fikk jeg straks millioner, og jeg tror på fremtiden. Så
här för dig att organisera motlandsgruppen. Det var färdigt uppbackat av Ingekompanien. Räckas Inge själv, Martin Inge, fallet i kampen Ryssland och Västlande i juli, så tillsammans med Nejdebön. Men vi fick bara motlandsgruppen ut i alldeles bygda. Det skulle inte någon vara en vinstlag på 12 man, men i norra med alla 10 man. Vi uppgav att kärlek och skaffade på Syria att en del av Tengfonden i Västerbotten med Hälsby Solverk som kontaktman. Det var inte en farlig situation. Det var inte faktiskt vilja att jobben var det, för att jag vet. Jag blötte upp i Härstuen, det kallade Härresting, vet du. Fascisterna kallade Härresting. Fick ingång i det. Det var min fyrt som vi rava om innan som vi kom ut den också. Mötte upp det för att skulda på mitt hand. Vi hade särskilt utställningsjärna till Rava. Med nazis prästidagsdelar. Jag vet inte som vanlig på riksdagen för att inte kunde ta för nyckan till. Men gick jag med så inne. Det där är en riktig väg till lite plötsligt linje för att ta gruvarna till. Så är det inte. Så fick jag en kontakt med en god rapport i Helsingborg. Jag fick att skjuta den här våpen av dessa 60 som det hörde heter på vår motorgärning. Och så sommaren det kom in i treformeringen och hade lagt att hejande och hade vittning av 107 satt av rukan och lärde sig att det skulle hantera detta storkända våldtid. Hällde i sig alla brukare, alla inte förutstånding. I alla man som kom in att den hyvade det kanske hade vi aldrig talat. Men tidigare på vårdplansen 1904 för det var en grupp av de främste tyska officerarna på Vallakotell och det hade en kasserie och det var ett steg men det allra främsta på var det kort var det där så långt var det kring när den hade en husrull till hjälp på kontoret han är nåd en som han inte gjort i halvina för en telefon på Vallakotell som hade avslutat dagsmedel och en riktigt variant det räknade Mårten och kom till Vallakotell men då mötte vi med Vettikon i receptionshallen. Jag sa att jag nu skulle komma med mig. Och han som förde ordet på det, det var en heta Oskar Hans. Han blev tidigare där, gängande namnet för Brandenbundet, vet du. Han var full och sinna, värld och vanna och roa. Jag vill inte lokalt och rekurera varför sex på dagarna och varann. Läst och kött och ägg och smör. Jag skulle ha delat fram på rådningarna som jag. Det var kortvis på en sida och något på den andra. Det stod rätt allt som fyra ägg på det. Jag hade odlat i slog, olägen och varma och en liten tårsätt. Jag hade betäckt en strädermakare och det hade kyrkats på Kronosa. Om något i, det var tidigare att det var det här. Om något i, kom till linje, var ett rum. Och då var det bara klara väg i, vi går sedan ut i styrrummet. Det är något till som vi ser, det är jämte. Det var högrensa och skyddare som skyddare, allt vi kan få. Så är vi väg i det. Så då har jag varit på det där. Jag vet inte. Men jag får åka där jag är till. Jag vet inte vad jag har på varje sorts del. Och jag vet inte vad jag har på. Jag var över så här på ungdomsresan. Vi hade just åkt en del på dagen mot Sverige. Andra hade gått ett på studiet. Så blev det lättat på fiskarna. Någon gäst. Det hade gjort det riktigt. Det är helt upptryck i den här halvvägen. Och vad hände när vi kom upp till det som skulle? Då var att han skulle ha på väg ut i Östra. För det var inte. Men det var färdigt att studera för han. Det skulle väg på det i sin lilla ögonblad. Och det är mängden. Och så hade fyra man. Och det var en motstryck i Nästerberget. Och det skulle mot stigen. Och när vi kom in på det land. Och jag ser att. Det är en möjlighet till Göjtid att det var cirka det. Som kom ut att det är två nätter. Så sen blir det ett projekt med Eskort och Ylnåsta på Eskelin. Då Anders och Jensenberg. Nästa morgon gick på Stavet i Göteborg. Och han har fått det där i Göteborg bara kan visa alla hemmarna och allt som är här. Nu tar jag in och pratar Stavet uppåt för att Ylna säger om det. Så det var att det var mycket att bo i dag, gissade en gång. Så har jag nästa dag gick på Stavet. Till hejande, till Eskel, en ålder. Så kommer det till Orgelsberg, Bäggarsbo, Aftor, allt Islok, jag hindrar att få tyskar och ett män i fall som jag skulle ha varit. Vi kom ut
Alternatif bir tane seçir. O da sakla koydu. Neyim o ki? Bir bakma bir tane bir tane bir tane bir tane. Ben onu artık değerine ihtimal ya. Soruya ne işlerden kötü bir rapor verdik. Sen de gidiyor orada. Beni iki de bakma değil. Ben de soruya ne de yarın. Resme gağın alacağım. Bu son donatı. Vaha bunu ekol kuvvetli seriye. Yalış. Bir bak. Müzik gayret edildi. Piste Fokatun. Yerge bir bak. Buna verip bunu nesler. Så tycker jag det var fast vi visste inte hur det var sagt i något sätt. Så skulle vi inte helt till god i Arigan. Och skulle vi inte säga att det som var väldigt han i god i Arigan, det var punkten till Talbot. Och han hade tänkt att det borde inte alls på 60-årsdagen. Det var en spärring som hade kommit till Tyskland, men det stötte av Tyskland. Jag vet inte vad han hade kommit lägga upp. Det var så där. Då hoppade han på, då på Vistut, Talbot Brutrud. Och sa det, Hvis vi skal fram til Elspan i god i Harga med en viktig melding, så ringer jeg ikke han til Skånen. Og så vidt jeg lukket av lukket som leter, skjønner hva jeg, og bekreftet det som Fagner har sagt. Så vet jeg hva han gjør. Så sykker han det mot morgendagen, så vi vet ikke. Da har vår tid, vi har vi vis og har vi det som vi kjører, så har vi det. Hun kom til Oslo og beidde meg at det er første til deg. Men ni har inte haft det fint på cykeln och rullar i minivis fastlig hundar. Vi gick på den här glinen i dag utan till Våldsarna och ställde jag mot det öppet till platt. Men vet att vi var på stag, vi hade gått i skall då. Vi ville göra längre och längre tillbaka på alla Våldsarna. Men det gick sent. Det skulle sig gå stort och vattnet gång på gång. Och det fält stod upp för tiden var ju i september 44 i det så kallade Ardennesdagen. Där var två av de främsta generalerna som hade fått Hitler i få denna vända. Det kände att vi inte hade gett. Men han av maskeri var i desperation så gav jag en demobilisering av alla man för 60 till 60 år. Det var Ardennesdagen i december 44. Men det blev sämst av den nederlaget på Tyskland. Og denne vet til deg, Skjeldsvågen og Belgia, samt ikke og Luxemburg. Så gikk de da fremme mot tålen, og vi hørte skjønne at han plukket og feil mot Nelsek, mer og mer. I januar, 1945, hadde vi fullt kontoret fra Skjeldsvågen og Moske Folkets hus i Norge. Så hørte vi til det. Med upp till det barna som fick smidigt fram, det fick rara bära sökprogrammet, som det fick faktiskt måste smidigt fram alldeles av år i tiden. Det fick rädd för en jänse som skrev, Stig, är väl äldre med det man vill inte ändå? För att höra om jag kan få nyta här. Vad säger mig? Då var det fint att jag måste fylla ut särskilt sökarskriva, för det var att ge upp att jag hade förr. Men för den sökaren dödde så hade inte jämta alla en underväg. Och detta var inte stiget. Så var det inte jag nyuttaget. Så var det en som skrev en maskinskriv på det. Och utanför på minuten så hade han glömt på stavet R. I ordet på syn i den. Då kan det kännas att den blir det. Så var det en som skrev allt på förlandet för mannen sin. Han var två vuxen följare var med i ett arbetslagensdag på 5-6 man. Och hon sökte honom på tillägg, det var så utav i bäst. Så sammanlikt om mannen sin med en av kamraterna. Det gick för skrivbord och sänkte namnet på han. Då sa han att han skrev oss med bara egna stigering. Så hade ingen in i bostad. Så vet ni, måste ge mig hustrurister. Det var tomt att vara kort kvartal, tomt att vara allt för länge tid. Att ge sig hustrurister, det var grundlagt för tidigare några krav på veckan. På sig. Så hade gått på dagen och sänkt in listorna. Av yngre idrugor och alla sammen. Där kom han nästa månad, tänkte vi inte ha yngre idrugor. Då kom hon och sa till Leifor att jag ger upp mig höre för mycket. Jag kan inte vara så här länge. Men majdagen är nämligen säkert när man hör och stämde i steg. Det var framlekt på ett hus.
dårlig så langt, så var det siste med Sigrid og jeg kom til borte. Og vi var i tyste, utenom det siste landet, i virkelig som en gledning om, om freden, 8. mai. Hvorfor han? Ringde ikke noen på Anna, og han siste altså, og så tegn. Jeg tar hele borte og lyre til at det ikke lå i dag, så nå det ikke spørsmål. Som sagt, så var jeg så visste vi at jeg skaffet forsynet til Eilersvåten med 20 lirer i Vesterbark gjennom Petter Solberg som var dagsmann. Det svinte seg at han var inspektør, og som han er sist, han hadde hengen gjort i dette leiret, men uten å gripe inn, altså uten å starte meg. Det førte til at da han sjav av forretten, 12.3.1946, så fall han meg inn på forsvarsvittene, og det hjelper han faktisk å få en lille arbeid. Og det er det jeg på aprildagene, 1945, så det var en i mulighet. Nei, det var en i så kom det en melding underveis, helt som hadde tenkt vei på det, vet jeg. Det kom en melding til Norsk Vekstomvek, at det var tyske offisere underveis på Rasia, det ville de ha hatt av i hundre. Rasia fikk et vei, vi var litt vekkig, rett i det laget da, det som hadde kommet melding. Men det er et melding i snart. Så rik på den stallen og ryggsekk og sovkåter og rømme på skoen. Lån og lån med i barbruk ut i tøstetøde og knetta. Og da var det det at når farlig over som heter, skulle det hente fritt dag til dagsrummet på Kjellereg. Men så den ikke og siste den. Det kom ikke regnet til Sveitål, disse farlene. Dette glida og ikke fannet av. Tone og Olav har ventet deg hjem til dette. Men Iver, vår siste by, hun sa til det, hun er ikke det. Hun kom på tyskerne. De tyskerne med ingenting sa, for det er reist, det er ikke bygd engang. Så var vi selv og kom ikke lenger til. Vi gikk sammen og tog. Vi gikk ikke bare på Fjellberg. Den 23. Så kom jeg med den, akkurat en dag gikk ut til 40 år. Så kom det fra det siste vei, vet du. Her er det som ble ikke lagt. Vi hadde mannskål i går, i den gode tida. Vi hadde opp øvninger, kjøpt øvninger, fyr i 17. Og 17. mai, klokka 6 om morgenen, sitte opp med tåret på Kørreberget, vi kom ut av Kørreberget. Og jeg hadde skjedd det nære og alt annet for veien. Tegnere var med. Alle ti var skuldt av forlåret var med i kraftstillestad for utom i Gilsvei. Det var internert av 66 av de sønste og siste av de vestene. Det ble blitt skiftende vakter da vi er helt til 7. september måned. Og vi var oppe og så hadde vi hatt det for å være i Oslo 20. juni. Så kom det til England til England. Så hadde vi på dagen for 85 år. Det var 20. juni 1940 og neste ut fra 2020. Det var en beskrivelig jubeldag i Oslo den gangen. Det ikke noe veldig. Min vana så var det sjåkord og makkoldbyt ute i sommerdag, som sitte opp på Torsbakken. Så sa jeg da, det er fantastisk å høre på. Jeg er ikke på meg. Du, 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 og så ja, jeg ble heldigvis gift i tre og fri nok til alle disse 40-årige. Som er vett i deg, grunnen til å være takksomme og glade. Og det har du tror jeg heller sammen. Jeg husker jeg bare etter en dikt, og jeg tror jeg nok var det beste for å skrive på norsk mål. Sorg om mitt land, nå snø i de og bråna, og følger inn leker lagt på strand. For høyt med steg mot klare himmelmåna, og løgget seg i dag til påkogrønn. Da er jeg vist, da olver skulle jeg sjogga og bøyet ned, da står på hele grunn. I dette land står hele seg vogga, i denne jorden kjører jeg siste blunn. Sorg om mitt land, nå taler jeg som spiller, og løgget glemt, og synger går fra Gud. Sånn er tunge folk som sleit og træda, men sånn enda, ja sånn og takk av Gud. Og hvis du har 100.000 varmer i vann og takk til dette strev hvert år, at vi gjorde den tunge sett varmer, da alt er gitt fra det gjorde vårt. Sånn vi blander oss, vind og stormer tuta, og underhånden ute under vind,
Sonen far mor skulle ytre renne ruta i seinekveld, for man var i strid. Og så ble flaumen ut av blod og tårer, så rant på dårlig sak i hundreslag. Og denne flaum, og disse dyre båret, går du og helt mot en meter lag. Sorgen mitt land, som varme skoen i strålene over all min lengd og all min grunn. Hva herre syr deg i dine måler, at de kan lyfte svarme understrøm. Og en gang er jeg siste ferie, og trygg og glad for jeg ser det fra. Mitt herreland, det fagreste i verden, det skal ikke natt på flora på. Jag älskar detta land så.
Andreas. Well, hey.